Teknotrick för Arjen skrivs sedan tricken utan parentes. Så för rektangeln Arjen är basen multiplicerad med höjden. Så om vi börjar med A, så basen är ju 2y, så tar med 1 i parentes, multiplicerad med 2x. Det kan ni göra redan nu, att multiplicera 2x till båda termer inuti parentesen. Eller vad ni kan göra om det är svårt för dig, då byter du platsen på de 2x multiplicerar med 2y minus 1. Det är också okej, så du multiplicerar in exakt samma som du har gjort innan. Då svaret blir 4xy subtraherar med 2x. Och jag skriver här med enhet, area enheter. För arean för triangel, då har vi basen multiplicerar med höjden dividerar med 2. Så b är ju basen, är ju 2a. Höjden är 4b dividerar med 2. Så 2 dividerar med 2 är 1, så har vi 4ab. Och jag glömde naturligtvis area enheter där också.